Hej och välkomna till del 9 av Jakob Kihlströms jul. Nu är det dags för svar på tittarfrågan. Och rätt svar är Stardust Chords med Greta Van Fleet. Intact winds end by the light in the living and the dead. Make your bed, even sinners go to drink the wine and break the bread. Oh, det blir också låttips nummer 9. Stardust Chords med Greta Van Fleet. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt låttips och då är det dags för ett modus igen. Min personliga favorit, den som många troligen betraktar som rockskalan. Missa inte det!